Okej, okay. 2265 och matte 2 BC Vux 5125. Ja, jag hoppas att jag kommer att klara den här. Jag har inte läst den innan, Så jag skulle tänka att jag kan faktorisera den. Så har jag x en tredjedel och sen x multiplicerar med en x upphöjt till en tredjedel menade jag. Därför jag har x upphöjt till en tredjedel här. Det tänkte jag. Så har jag en gemensam som är. Kanske det var inte så bra heller. Nej, det var inte den. Så jag ändrar. Jag ändrar min strategi. Häng med på mina eget sätt att göra saker och ting. Men jag tror så här, x upphöjt till en tredjedel är lika med t, kanske. Det är den som jag ska göra. Exakt samma som vi har gjort i A. Så att om jag har t upphöjt till 2 så har jag x upphöjt till 2 tredjedelar. Ja, det låter rimligare. Kanske jag kan förklara det. Så x upphöjt till en tredjedel och sen upphöjt till 2 är lika med t upphöjt till 2. Alltså tar jag root ena kvadraten till båda. Så får jag den här 1 gånger 2 är 2. Så att den här blir t upphöjt till 2 minus 5t plus 6 är lika med 0. Kvadrering säger så här. Vi har negativ 3 och negativ 2. Summan av dessa negativ 3 och negativ 2 är negativ 5. Och produkten är positiv 6. Så egentligen har vi t minus 3. Multiplicera med t minus 2 är lika med 0. Så att min t minus 3 är lika med 0. Så har jag t1 är lika med. Vad blir det? 3. t minus 2 är lika med 0. Så har jag t2 är lika med 2. Men om ni vill inte använda den. Vi är ibland en visa. Så har vi. Använder jag PQ-formeln. Så t är lika med negativ. Negativ 5. Det är därmed 2 plus minus roten ur. Negativ 5. Det är därmed 2 i kvadrat. Oj. Minus 6. Det är minus 6. Så har vi t är lika med 5 halv. Plus minus roten ur 25 fjärdedelar. 25 fjärdedelar. Som jag förlänger den här med 4. 4 där då. Så har jag negativ 24 fjärdedelar också. Så har vi t är lika med 5 halv plus minus roten ur. Nej, jag behöver inte visa den. Som i den här nivån som ni har. En fjärdedel. En fjärdedel är en halv. Så att t1 är lika med 3. 6 dividerat med 2. Och t2 som jag har berättat är det 2. Så har jag nu. T är lika med x upphöjt till en tredjedel. Och t är 3. Är lika med x upphöjt till en tredjedel. Så har jag. Om jag tar tredje. Upphöjt till 3 på båda. Så har jag 27. Är lika med x. Det är min x av 1. Där är det. Och jag har också 2. Är lika med x upphöjt till en tredjedel. Så om jag tar upphöjt till båda led, säger jag. Om ni är tveksamma så vad jag gör, så jag gör det här på det här sättet också. Så har jag 8. Så x sub 2 är lika med 8.